Hej, jag heter Bo Giss. Jag är 62 år gammal, tror det om ni vill. Det här är min familj. Min mamma heter Miley och hon är pensionär. Min pappa, han hette Olof, han är tyvärr bortgången. Frid över hans minne. Mina syskon är Rigmor. Ja, jag har bara ett syskon. Min syster Rigmor är intresserad av resor och inredning. Själv är jag intresserad av film. Jag tittar gärna på film på min stora 78-tums TV. Jajamän. Men jag har även gjort några filmer själv. Här är min lilla redigeringsstudio. Där jag sitter och jobbar. Om jag ska berätta om mig så tycker jag att jag är en ganska kreativ person som gillar berättelser och umgås med mina barn och mina vänner. Om jag ska vara lite självkritisk så måste jag erkänna att jag ibland är lite morgontrött. Och lite glömsk och på helgen är jag rätt lat. När det gäller skolan så tycker jag att jag har lätt för matematik och svenska. Samt medieämnen som jag är då lärare i. Jag är nu då lärare på introduktionsprogrammet på Bräckegymnasiet i Göteborg. Men jag har tidigare jobbat som medielärare på Munkebergsgymnasiet och Hvitfeldtska. Och jag har även jobbat som journalist och film- och tv-producent. Så här säger min lärarkollega Hasse om mig. Ja, som arbetsgivare så kan jag intyga att Bo Giss sköter sig jättebra. Han är kreativ och ser till att det händer saker. Jag kan bara rekommendera honom hela vägen. Om jag skulle vilja välja ett drömyrke så skulle jag nog helst jobba som filmregissör. Jag skulle vilja göra science fiction och livsbejakande humorfilmer som gör folk glada och lyckliga. Men jag skulle också kunna tänka mig att jobba som lärare på gymnasieskolorna i Göteborg. Nu har jag berättat lite om mig själv och varför inte träffa mig och bilda din egen uppfattning om mig. Just nu letar jag en anställning som filmfoto och ljudlärare och därför skulle jag gärna vilja träffa er på en kort intervju. Jag nås mest och bäst på telefon 0707 187 197. Ring mig eller skicka sms, jag läser alltid dem. Och till sist ska jag nog berätta en liten hemlighet för er. Jag ska berätta min livsslogan och den är Always look at the bright side of life. Vi kanske vet var den kommer ifrån, Life or Brian. Ja, men som sagt, det är hemligt. Berätta det inte för någon. Vi hörs.